välkomna. Hur gör vi nu då? Hur fungerar det här med viral marknadsföring? Hej allihopa! Jag filmar en massa feta grejer och så kommer det hit sjukt mycket folk. De håller på att konka, så nu gör de hela stället till glamping. Det fanns ju den där Märit. Märit i sjön kallas hon. Okej, berätta om Märit. Hon dränkte sig här i sjön. Det sägs att hon är kvar i vattnet. Folk älskar sånt här. Fan, vad nice! Ja, men så här ser det ut. Känner du det där? Vadå? Någonting rör du med. Ja, tjena. Men sluta! Vad fan gör du? Va? Vadå?